Robin Antonsson från Göteborg. Jobbar som hissmontör. Två barn, sambo. Men ja, det är jag just nu. Kört sedan 2012, tror jag, 5 eller 6 vinster totalt. Så vi får se om det blir en till idag eller om det blir på målsnöret i år. Det är 1337 kilo, 1054 hästar när vi krämmer ut som mest. Men det är ju ingenting vi kör på just nu. Men, så det är ju gott om effekt, men fortfarande tungt tyvärr. Mycket aero. Det är ju en del av vikten på bilen i och för sig, men det är ju det som krävs för att klara av det. Vi kör en rejäl, 25 i diameter och 80 lång tror jag den är, dämpare i baksätet. Så att det är en rejäl dämpare från Ferrita, men den har gjort jobbet i 3 år och inte ens har bytt insats eller någonting. Så funkat hur bra som helst. Det var ju lättast att få kontakt med dem eftersom de hade med serien att göra. Och Micke där har ju så jävla bra service och är på liksom och vill lösa problemen. Så att det var en no-brainer. Vill du få ner ljudet så vänder till dem. Vill du ha gött ljud, vänder till dem. Vill du inte göra någonting åt ljudet så då kan du skita i det. Då kan du ha det så ner. Jag älskar det här!